Hej, klockan är 14.13. Det är tisdag den 29 oktober 2024. Den här fåtöljen har vi tänkt sätta in här. Senare. Majella ska ha det förslag idag. Hej på Ludde. Och det är så att grabben och hans tjej, de ska flytta här från Täby. De bor inte här utan på Tansade Täby. Till Sollentuna. Och där får han plats med den här sängen, så han ska ta med den. Då blir det tomt här. Vi skulle vilja ha en säng här också. Men en enklare så här tältsäng någonting, som gästsäng. Där man kan gå och vila eller någon kommer och hälsa på och sånt där. Men så är det skönt att ha en fåtölj här också. Det är skönt att ha ett rum man kan gå till. Om man vill vara i fred. Kan man ta där, sitta där fåtöljen med mobilen och sådär. Man ska ha haft en tv där också helst, men det har vi inte. Men. Och den här blir bra. Då blir det mer plats här. Jag brukar för sig sitta ganska mycket här. Men då blir det mer plats. Plus att vi får en fåtölj dit då. Och sen om man senare kanske man kan köpa en fåtölj dit och ta tillbaka den här. Får man se. Men det blir bra. Och om det kommer mycket folk som hälsar på så kan man ta hit en stol eller någonting. Om det fattas platser. Det ser ut som att det är en tvåsits, men det är egentligen en tresits. Om man står så här ser man att den där är mycket större än den där, för den där är tvåsits. Nu ska jag äta någon frukt eller någonting och sen ska jag titta på lite YouTube-filmer, har jag tänkt. Jag skjutsar precis min fru till jobbet. Ja, just det, jag brukar alltid skriva att jag kommer hem. Det glömde jag bort, jag skulle göra det precis när jag började filma. Får skriva när jag har filmat här. Jag sopar inte här ute idag också. Jag ska också säga att angående tre där i hörnet. Sopar med piasavan. Först med det kasset som är här, men de var inte för klen tyckte jag, så jag kan ta piasavan. Tre som är här i hörnet ska öppna. Det här tredje stora. Det berättade jag att vi tog bort lite grenar här när det var så här städdag. Och då var det en som är boende här som gick och hämtade sin så här såg med långt skaft. Så hon såg lite grövre grenar. Så var det bra med dem. Och hon ville gärna bra med det där trädet. Men det ville inte jag. Och hon ville ha bra med det där, om inte annat med det där fågelbordet och skatbordet. Det ville inte jag bra med heller. Men nu är det där utanför vår tomt så jag bestämmer inte. Men om det blir röstning på det så röstar jag nej, för jag tycker det är fint här på. Däremot, jag hatar träd. Träd är jättefint, en tjej blir löv. Det här som är rakt fram här, då pratar man, det ska vi ta ner och bli skuggar. Det blir synd, så, tycker jag. Ja, du vill ha grejerna kvar, sa hon då. Ja, det är inte jag som bestämmer det, men röstar jag. Min röst ligger på att den ska ha kvar sig. Men den tog de mig ner sen. Så det var fler som ville ha bort den som var kvar tiden. Sen tog den, men nu har den växt upp igen. Det var en år sedan. Men det här hoppas jag verkligen att de inte tar ner. Hon ska lägga in en motion. Det låter lite kanske löjligt så här motion. Som i riksdagen. Men det är ju sån här förening. Det är faktiskt inte vad man själv vill, utan det är lagstadgar på sånt. Så att det, när man har möten och sånt, då är det. Jag har ju själv varit med på 4H förut när man var så här möten. Kan jag tycka sitter överambitiös och löjligt på något sätt. Med klubbar och grejer. Klubbar är en sak. Och olika punkter uppskrivna. Och då kan man lägga in en motion om man vill. Hon sa det. Att hon skulle vilja ha bort det där skatbordet. Kan inte bara tänka på sig själv. Skatorna ska man någonstans bo. Jag tycker det är fint. Ja. Hon sa att de är fridlysta. Men då ska hon lägga in en motion. Inte den här gången utan nästa gång. Så. Men det är kanske hon enda som kanske var på datum. Jag vet inte. Jag tycker det är fint med tredje. Och sen en sak till. Och det var att jag hade inte tänkt på så mycket på det. Att om det blir strömlöst i garaget. Då kommer man inte in i garaget. Då måste man frilägga den här elmotorn. Och det är en nyckel högst upp på varje port som har elmotor som vi har. De flesta har ju det. Till fjärrkontroll. Och då måste man kunna frilägga den. Och så att säga,
så hade jag ju ett antal nycklar på min knippe då. Men inga av dem passar. Det ska skriva till Maria den också. Men däremot finns det många nycklar här i nyckelskåp. Ja, det är möjliga, så någon av dem passar väl förhoppningsvis. Man hoppas man slipper använda också. Men det om det blir strömlöst då. Då måste man kunna frikoppla elmotorn för att kunna öppna porten. Det har inte hänt någon gång hittills, så jag hoppas jag slipper. Ja, så får vi se då. Jag filmar här nu hur det ser ut nu. Det blir väl kanske tomt också, men det blir skönt också. Men det är väl mest för att man vill ha en fåtölj här. Och då är det skönt att ta den där fåtöljen. Så känns det nu i alla fall. Jag tänkte sen, jag har gjort så mycket film om nästan ingenting. Idag ska jag inte göra någon film. Nej, jag klarar inte att hålla mig borta. Ja. Hej då allihopa. Och trevlig tisdag. Just här på den delen så Maria slutar i 21 idag. Hon jobbar 14:21 idag då. Så jag skjuts henne till jobbet och sen hem till henne då. Du har klockan på ringning på den här mobilen som jag filmar mig just nu. Ifall att... man slumrar till eller man glömmer tid och så. Jag brukar alltid ha det. Så på 20:32 klockan på. Och jag är ju duschat och klart att tvätta hår idag. Allt är klart, så det är bara åka. Klä på sig och åka. Och man åker dit på 20 minuter ungefär. Det är knappt två mil dit. Till Siggebo på Lidingö. Och sen ikväll, då tittar vi tittar ju på Robinson. Då tittar vi på det tillsammans. Det går ju på Play om, eftersom tiden har gått då. Och sen blir det gränsbevakarna och sen blir det över Atlanten. Det sista över Atlanten, så de är redan framme, men pratar inte med sig. Igår gjorde vi likadant, då kollade vi på Robinson. Och sen kollade vi på Jeopardy. Maria har kollat så mycket på det, lite grann i bakgrunden, så jag tycker det är kul. Och sen kollade vi på Kompani Svan och kollade Maria också bara lite grann. Men vi kollade tillsammans i alla fall. Men Robinson kollade vi mer ihärdigt båda. Och så var det så kul på här Kompani Svan, där hon fick inte med sig flaggan, då började hon grina. Och Maria sa, mamma, jag vill ha mer flagga, jag vill ha en flagga. Det är nästan så, det är ju patetiskt. Började grina för att hon inte fick med sig flaggan. Och hon grinade förut en gång och sa, jag har inte känns på att skjuta. Fast hon är duktig ibland också. Och så var det en som sa det. Och det tror jag att han hade rätt, fast hon inte erkänner. Ja, så att när du är bäst på grejer, då får du uppmärksamhet. Och när du missar grejer, då börjar grina, så får du också uppmärksamhet. Är det därför liksom? Nej, jag vill inte grina så. Det är Pablo Robertos ex. Ah, ja. Lite kul. Nu pratar jag, så katten såg ni. Han drog i sängen där inne. Och annars blir det väldigt tyst så här. Så att jag såg på tv. Mariella, jag hade ju en radio här. Och så Mariella, nej, det är... hon tyckte att det är gammaldags då. Så hon köpte sån här då. Ja, det kan du också ha på. Du kan lyssna via telefon. Och det har jag gjort någon gång. Men jag tycker inte att det är bra. En radio är mycket bättre. I och för sig tar inte en större plats då. Och så kanske man där i alla fall. Där kan man ju ta med sig och så. Men radio, man trycker på en knapp. Så har man, lyssnar man. Vet du, håller på med appar och sånt. Och koppla in och trycka på flera. Utan en knapp så har man radio. Det var mycket bättre tycker jag. Som det förråde. Det fick jag inte ha kvar. Och sen när jag köpte den radion. I sin tur. Då var jag inte nöjd med den heller. Och då fanns det inget annat. Det var ju många år sedan. Det är med bandar i gammal radio. Och för jag vill ju ha att man kan ställa in kanalen på knapp också. Men det går inte på den. Utan man får ju ställa in den. Jag hade för det mesta bara en kanal på. 103,3 hade jag för det mesta. Så det är Riks FM. Ja, det var mycket det jag lyssnade på. Det kan man bara säga. Och då har man ju... Så man på radion så är den. Men ska man byta kanal måste man på skruva på den där då. Och det håller jag väl med också om att det kunde vara dålig mottagning ibland. Så att det är en kabel upp här. En tråd från antenn. Ibland kunde det bli lite störande när man gick och så. Ja, fanns väl nackdelar med det också. Men jag tycker att det är skönt. Vissa grejer tycker jag har väl lite olika smak. Jag tycker det är bättre med radio. Sen
hade vi gett en kontakt här med jättemånga fördelningskontakt med jättemånga uttag. Det tyckte jag var mycket bättre. Då har man i hela tiden sladdarna. Men tyckte Mariella var fult. Då hade vi ett tag. Så har hellre här på EU-sladdar. Och det känns inte så bra tycker jag. För att det känns som man sliter på grejerna. EU. För det är ju bara två. Och det är ju ofta. Nu till exempel. I kaffebryggaren i då. Sen har man ju vattenkokaren. Sen kanske man ska ha. Till exempel brödrosten eller någonting. Måste man dra ut den för att få in annan liksom. Ah, ja. Det är som det är. Och här har jag berättat. Här uppe sitter fläkten här uppe i taket. Man tar den utifrån om man ska byta. Och det tycker jag. Jag sa det till Alexander häromdagen att 70-talet gjorde de sämska grejer. Det här är byggt 78 huset. Har en fläkt som går dygnet runt 24-7. Hur mycket ström som helst på 10 år. Och den slits ju. Förr då hade man ju själv sug i husen. Man har ju ventiler i huset. Här är fönstren lite otäta så det kommer in luft där i meningen. Då. Och så är det undertryckt då. Förr hade man ju ventiler i husen. Då har man en nere och en uppe. Gärna en nere på ett ställe. Och en uppe på ett annat så luften rör sig då. Det kan ju räcka med några få ventiler i det här huset. Kanske två. Och så rör sig inga fläktar och grejer som går. Och så berättade jag att hans A-traktor. Tappar man säkring, som dessutom gick ibland. På modern bil behöver man ju aldrig byta säkring. Så. Det är ju överdimensionellt. Liksom. Så det håller grejerna som det ska göra. Och tappar man säkring på sån där. Och jättemånga säkringar för ingenting säkring. Och då ramlade den emellan panelen. Och den försvann ju liksom. Otroligt låter jag. Men då sa jag, ja men det, de måste ju någonstans börja. Om man gjorde en T4, då fanns det ju knappt säkringar. Först att de har gjort bilar, han sa att det var ju länge sedan, men de hade gjort bilar länge redan då, Volvo. Och sen sa jag han att, men, och det är sant, men jag tror nästan att det är bättre på en, han sa att det kanske ännu sämre på en bil på 50-talet. Så. Men jag undrar om det inte är bättre på en Amazon än på den där. Kan inte ha haft någon, varit någon duktig människa som gjorde det. Jag tror ju mycket att när de gör grejer sådär, på 70-talet, det var 75 man hade. Då var det nog mycket grejer som man kanske inte såg riktigt hur det var förrän det var klart. Man ritade grejer så kanske man inte tänkte så mycket på att ja, det blir mellanrum mellan plåten och panelen och där säkern sitter. Det skulle ju kanske vara ganska lätt om man tänkte på att göra lite en botten så att det bara kom dit. Och sen så många säkringar. Säkring för nästan ingenting. Jättemånga säkringar på den. Man undrar hur mycket grejer finns det egentligen. På snacka mobil också som det är så mycket el tycker man. Men visst det är en hel del ändå. Ja. Nu ska jag skriva till Mariella att jag kom hem och skriva att den där nyckeln passar inte med att det finns andra nycklar. Så att förmodligen om de passar. Det vet jag inte men. Skulle tro det i alla fall. Borde ju vara så. Jag kommer inte ihåg hur det var när det monteras. Men det lär det ju vara i alla fall. Hej då allihopa.